Välkomna till Karlstad domkyrka idag till att fira högmässa. Idag har vi den 24:e söndagen efter trefaldighet och det är den sista trefaldighetssöndagen. Och temat är den yttersta tiden. Och vi säger välkomna till er som är här och även till er som ser på oss digitalt. Och vi följer första årgångens textläsningar. De finns på sidan 1561 till 1562 i psalmboken. Kollekten idag tillfaller Vintervärme. Det är en församlingskollekt. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången. Ni har säkert hört talas om Vintervärme. Vintervärme i år, så är det så att de letar efter en lokal för nästa vinter. På nattboendet Vintervärme ska 15 personer kunna få sova i en tältsäng med madrass i rena sängkläder. De ska kunna tvätta av sig, få kvällsmat och låsa in sina tillhörigheter under natten. De ska kunna vila i vetskap om att de är trygga med volontärer som är vakna hela natten. Det är ingen som väcker gästerna och ber dem ge sig iväg. De vet att de blir bemötta med vänlighet och kan låta kroppen och själen återhämta sig. Och vi ber om en god kollekt till det här viktiga ändamålet. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard och vi tillämpar intinktion. Och det betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det i vinet. Det går också bra att få en välsignelse. Då går du fram till prästen och lägger din hand på vänster axel som ett tecken. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och då ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och nu får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Den yttersta tiden är dagens tema. Vad är det? Är det farligt? Är det skrämmande? Är det på riktigt? För mig är i alla fall Jesus på riktigt. Finns med mig i allt jag gör, i allt jag fått och i allt jag är. Jag som är långt ifrån perfekt, tro mig. Det är därför jag behöver Jesus i mitt liv. Den yttersta tiden, alltså den tid då världen och allt det världsliga störtar samman för att ersättas av en ny verklighet, en ny värld. Hur det kommer att se ut vet ingen av oss. Men så länge är vår uppgift att vara ljusbärare i världen. Ljus av ljus. Våra små ljus som är delar av det stora ljuset. För Gud är alltings ursprung och mål. Skapar och omsluter världen med nåd. Löftet om förlåtelse bär genom tiderna. Därför ber och bekänner vi. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Vi ber dagens bön. Evige Gud, som håller vår tid i dina händer och som är större än vad vi kan tänka. Vi ber dig att bevara oss hos dig så att vår kärlek inte kallnar och vårt hopp inte dör. Genom Jesus Kristus. Amen. Israels folk har vänt sig från Gud och istället börjat dyrka avgudar. Så Gud sänder profeten Amos med budskapet
att Israels folk har struntat i alla varningar de fått. Vi läser avslutningen på Guds tal genom profeten i Amos kapitel 4, verserna 12-13. Israel, bered dig att möta din Gud. Ty se, han som formar bergen och skapar vinden, som förkunnar sina planer för människan, om så låter mörklet bli morgonrodnad och går fram över jordens höjder. Herren, härskornas Gud, är hans namn. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I sitt första brev varnar Johannes för villoläror och uppmanar dem han riktar brevet till att inte låta sig förledas utan bli kvar i Jesus. Vi läser från första Johannesbrevet. Ja, mina barn, förbli i honom så att vi kan stå frimodiga när han uppenbarar sig. Och inte behöver vända oss bort i skam vid hans ankomst. Om ni vet att han är rättfärdig, inser ni också att var och en som lever rättfärdigt är född av honom. Vilken kärlek har inte Fadern skänkt oss när vi får heta Guds barn? Det är vi. Världen känner oss inte därför att den aldrig har lärt känna honom. Mina kära, nu är vi Guds barn, men det har ännu inte blivit uppenbart vad vi kommer att bli. Vi vet dock att när han uppenbarar sig kommer vi att bli lika honom. Ty då får vi se honom sådan han är. Var och en som har detta hopp till honom renar sig själv, liksom han är ren. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Matteus evangeliet kapitel 24. När Jesus satt på Olivberget och lärjungarna var ensamma med honom kom de fram och sa: "Säg oss när det ska hända och vad blir tecknet för din återkomst och för tidens slut?" Jesus svarade: "Se upp så att ingen bedrar er. Många kommer att uppträda under mitt namn och säga: jag är Messias, och de ska bedra många. Ni kommer att få höra stridslarm och krigsrykten. Se till att ni inte låter skrämma er. Sådant måste hända, men det är ännu inte slutet. Folk ska resa sig mot folk och rike mot rike, och det blir hungersnöd och jordbävning på den ena platsen efter den andra. Allt detta är början på födsloverkarna. Då ska man utlämna er att plågas och dödas, och alla folk ska hata er för mitt namns skull. Då ska många komma på fall och ange varandra och hata varandra. Många falska profeter ska framträda och bedra många. Genom att laglösheten tilltar kommer kärleken att kallna hos de flesta. Men den som håller ut till slutet ska bli räddad. Och budskapet om riket ska förkunnas i hela världen och bli till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Den yttersta tiden. Det är ett svårt ämne att predika om. Den här söndagen, den 24 efter trefaldighet, infaller bara vissa år beroende på hur påsk och hur jul infaller. Nästa tillfälle är till exempel 2029. Berättelsen med Jesus och lärjungarna på Olivberget, en del av en lång rad skarp kritik från Jesus. Han kritiserar makthavarna, fariseerna och de skriftlärda i flera kapitel innan vår evangelietext idag. Han uttrycker verop och anklagar dem för att sätta sig över folket, för att hyckla och förtrycka. Ni tror att ni är Gud, men ni är faktiskt inte Gud. Det är hans knivskarpa budskap. Hans kritik kommer så småningom att få honom korsfäst. Men han viker inte en tum från det som är hans uppdrag. Jesus är här väldigt långt från den där bokmärkesblonda herden med sitt lilla lamm i famnen. Han var en rebell som stred för sin sak, som ifrågasatte och protesterade. Ursäkta. Han ifrågasatte och protesterade. Det kostade honom livet, men gav honom också liv i överflöd. Såklart visste han vilka risker han tog.
Men han visste också vad som väntade honom. Håll ut, så blir du räddad. Det är det centrala när vi idag fokuserar på temat den yttersta tiden. Håll ut, så blir du räddad. Slutet är nära, omvänd er och tro evangelium. Många har ju genom tiderna försökt tyda det här som händer i världen och koppla det till världens undergång. Och här står vi än idag. Men på många ställen trasig värld. Vi ser krig och bomber, svältkatastrofer och översvämningar, global uppvärmning och brinnande skogar. Är slutet nära? Det vet ingen levande människa någonting om. Men det är skrämmande. Hur kommer världen att se ut när våra barnbarn växer upp? Och deras barn? Och deras barn? Blir något överhuvudtaget bättre? Finns det hopp om en bättre värld? En rättvisare värld? En värld i fred? Vi måste tro det. Vi måste hålla ut och tro på det goda. Trots att världen känns hopplös. Som kristna är vårt huvuduppdrag att filtrera allt vi gör och allt vi är genom Jesus kärleksbudskap. Att se på världen med hans blick. Tala till människor med hans röst. Trösta varandra i hans kärleksfulla famn. Vakna på morgonen och komma ihåg att vi aldrig någonsin är ensamma. Vi är alltid sedda, alltid älskade. Där måste vi börja. I hoppet om en bättre värld för alla. Bara om vi behåller ljuset kan vi besegra mörkret. Vårt lilla ljus hänger ihop med det stora ljuset. Ljus av ljus. Det kommer att ta tid. Det kommer kanske inte att bli färdigt. Men vi är på rätt väg om vi är ljusbärare i världen. Hoppet om en bättre morgondag får aldrig ta slut. För då tar det slut på riktigt. Den som håller ut ska bli räddad. Världen ser inte ut som det var tänkt från början. Guds plan var en skapelse i fred och frid. Ett liv i harmoni. Med den fantastiska mångfald av växter och djur som i rimlighetens gräns absolut inte kan ha varit någon slump. Skapelsen är vacker. God och enbart god. Så skulle vi egentligen ha fått leva våra liv. Varje människa utrustad med ett förnuft och en fri vilja. Vi skulle leva i frid och fred, helt enligt planen. Men förnuftet och vår fria vilja, då får vi välja hur vi ska leva. Och här gick någonting väldigt snett. Vissa började roffa åt sig på andras bekostnad. Började sätta ut gränslinjer för ditt och mitt. Och bråka om vilka som får vara med eller inte. Så började eländet i världen. Som sedan utvecklades till krig, svält och ännu mera elände. Långt, långt, långt bort från den ursprungliga planen. Det finns så mycket svårt i världen. Och vi här i något sånär trygga Karlstad är lyckligt lottade på många sätt. Vi får fira högmässa tillsammans. Så är inte fallet för många andra kristna bröder och systrar. Vi har fred, vi har mat på bordet, ett tak över våra huvuden och en säng att sova i när natten kommer. Och vi lever i en demokrati. Långt ifrån en självklarhet för många andra. När människor tar makten
och själva tror att de är Gud, som Jesus anklagade fariseerna och de skriftlärda för, då blir det riktigt farligt. Jag vet inte om några av er har sett den amerikanska tv-serien The Handmaid's Tale på HBO. Den bygger på böcker av Margaret Atwood och handlar om en fiktiv värld där kristna fundamentalister har tagit över USA. Kallar det för Gilead. I Gilead råder strikt patriarkat och de kvinnliga rättigheterna är lika med noll. Kvinnor får inte läsa, inte röra sig ensamma och är helt och hållet styrda av männen. Kvinnorna bär kläder i olika färger beroende på rang. Författaren Margaret Atwood inspirerades av revolutionen i Iran på 70-talet och situationen i Afghanistan där kvinnors rättigheter nästintill helt har tagits ifrån dem. Det som är så fascinerande med The Handmaid's Tale är alltså att det skulle kunna hända, eftersom det redan har hänt på flera ställen i världen. Ett mardrömsscenario där kvinnor mer eller mindre förslavas. Huvudpersonen i boken, tjänarinnan June, har två uppgifter. Hon får handla mat och hon ska föda barn. Protesterar hon så blir hon straffad hårt. En väldigt otäck bok och tv-serie, inget för känsliga tittare, men otroligt fascinerande och sevärd. Vad jag vill komma fram till är att vi ska ha Jesus i centrum. Hans kärleksbudskap strömmande genom vår själs innersta djup. Och hans mod att stå upp för orättvisor och farliga makthavare. Det är så lätt att predika om Jesus med sitt lilla lamm i famnen. En barnatro Jesus som kommer och gör allting gott. Som en god fe. Men Jesus var också kamp. Kamp för det goda. Han ifrågasatte. Han stred för rättvisan och välte borden i månglarnas tempel. Satte sig upp mot orättvisa makthavare utan att låta sig skrämmas av döden på korset. Det är power i namnet Jesus Kristus. En fridsfurste utan jämförelse. Han stred för oss. För vår rätt att få leva i en värld så som planen var från början. En värld i fred och frid. Vårt uppdrag som kristna efterföljare är att peka i den riktningen. Att våga stå upp för det goda. Att se varandra genom hans kärleksfulla blick. Att våga vara ljusbärare i en mörk värld. Det är svårt, men vi ska göra det ändå. Vi har fått titeln Guds barn, som Johannes säger i episteltexten som Sin läste alldeles nyss. Vilken kärlek har inte Fadern skänkt oss när vi får heta Guds barn? Det är vi, Guds barn, allihop. Vårt arv som Guds barn i världen är att bära ljuset. I våra egna liv, i varandras liv och i världens liv. Ljuset och hoppet om en bättre morgondag. Hoppet om att ljuset alltid vinner över mörkret. Hur nattsvart det än verkar. Så länge det finns en enda liten flämtande låga kvar, så ger mörkret vika. Ljus av ljus. Den som håller ut till slutet ska bli räddad. Amen. Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida,
därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och be vår kyrkas förbön. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om hopp för världen inför uppståndelsens dag. Gud, ge världen hopp i din kärlek och din tillit och tillit till din nåd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för kyrkan som budbärare om Guds kärlek och ljus. Vi ber att kyrkan ska finna de goda vägarna och de styrkande orden. Vi ber att kyrkan ska kunna räcka hoppet om det eviga livet till människor. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för oss själva på livets resa mot mötet med Gud vid livets slut. Utan något eget kommer vi en gång till livet. Utan något eget ska vi en dag lämna livet. Ta emot oss i ditt ljus. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift och biskop Sören, för alla församlingar och all verksamhet som bedrivs där. Vi ber för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Norwich stift, med biskoparna Graham Usher, Ian Bishop och Jane Steen. Svenska kyrkan, Luleå stift, med biskop Åsa Nyström. Gud, din nåd bär i liv och död.
Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagit ifrån oss. Kerstin Sylvia Anita Haugerud i en ålder av 89 år, 10 månader och 18 dagar. Rut Nomi Lindell i en ålder av 89 år, 7 månader och 30 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud, du som är en Gud för levande och inte för döda. Ty för dig är alla levande. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. I honom ger du oss en framtid och ett hopp. Vi vakar och ber med din stora dag för ögonen och firar denna nattvard som himmelrikets måltid för att en gång få göra det på nytt i ditt rike. Därför vill vi med alla dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du, som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt, då han blev förrådd, tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet nu och i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Herrens frid, förlåt, jag glömde. Det går bara fart. Thank you.
allt är tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus och han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Lovad är du och välsignad i evighet. Lovad är du som bjudit in oss till denna fest. Lovad är du som vakar över oss och som är med när evighetens sol stiger över tidens horisont. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.